Välkomna tillbaka till ett till avsnitt av Destiny. Idag ska vi hoppa in i någon av de här världarna. Vi kan resa till Tower. Och det är The Last City. Alltså. Ah, okay, men det är så staden heter. Den heter inte Börjestad, den heter The Last City. Vilken besvikelse. Men dit har vi redan varit. Vi vill till Old Russia. Vi har också varit där. Det kanske finns mer att göra där dock. Vi ska select The Divide. Oh, man kan åka lite vart man vill här. Vart var det var innan? Var det Divide Divide va? Jag tror det var så. Level 2 story. Return to fallen territory and hunt for parts. Restore your ship's ability for interplanetary travel. Okej, okay, så vi måste tillbaka dit alltså. För vi måste kunna... Ja, ah, det är där jag stod. Här så ser jag min gubbe. Det kanske där jag var innan. För vi måste ju kunna resa mellan planeter, ja. Svårighetsgrad normal... Old Russia Earth. Det låter bra. Launch. There's so little left out here. We were lucky to even find this ship. A guardian can't do much to protect the city with that one. But it needs a warp drive if we ever hope to fight beyond Earth. And that cosmodrome is the only place I know where we might still find one. We survived the fallen once. We can do it again. We och we vet jag inte. Du gjorde inte så mycket lilla man förutom att teleportera ut mig i rätt tid och guida mig och så. Men det var jag som sköt allt och så. Det var jag som slaktade alla bossar. Men det är lugnt. Nytt vapen! Det var den här vi köpte va? If the fallen haven't gotten to it, there might be parts we can salvage. Det här är shotgunen. Det måste vara den här vi köpte. Assault Rifle, jag kommer inte ihåg vad hon hette, men någon cool, den ser riktigt nice ut. Okej, det var current objective. Investigate the downed guardian ship in the steps. Här är vi snubbe framme, Hunter of 2010. Coolt, här är en kompis. Är det där månen där framme? Det ser ut så va? Jag tror det är det. Detta vilken annan planet annars då? Eller måne? Jesus, vad det här skeppet är stort. Vad häftigt det ser ut. Holy awesomeness. Men trean is near. Vi ska testa det här. Man kan trycka så här och sen... Unable to summon. För man kan spåna fram en liten motorcykel här sett. Jag vet inte. Can't summon in this location. Jag vet inte om jag inte kan göra upp uppdraget eller... Det är sån här hoverbike liksom. Det är inte riktigt en motorcykel. Den heter hjul och så. Utan den så här svävar. Men... Han är redan vart här dödat alla. Vem är du? Varför har du dödat mina killar? Slog han rätt i nillet? Har jag killar framme? Han är ute efter att slå mig. Han ser ut som att han ska slå mig. Deploy Ghost. Han sköt den på. But I can call their last transmission. Håller han på att få in ljudet eller? Det är bara sjukt statiskt. They managed to restore an information hub here. Down in the tunnels below. We should check it out. Nej! Vad dåligt! Sluta slå på mig! Nej, vad fan! Jag orkar inte! Men vad vi skulle göra? Descend into the Cosmodrome tunnels and use ghosts to link the information to the hub. Jag blev så jäkla borttagen av den här snubben med som han började boxa på mig. Det var faktiskt mitt fel var jag som började boxa på honom faktiskt, men... Vi ska teama här då! Kompisen! Oh my god, vad många de är! Nej! Mike Tyson! Mike Tyson! Nice. Vi är halvvägs level 3 också, var det grymt för att kunna komma dit? Ska vi låsa upp någon mer bonus eller något? Då är det coolt. Jesus, där kommer ett gigantiskt skepp. Kommer droppa fiender. Oh, collect spin metal leaves. What? Nice, spin metal, då får vi det. Så då måste vi leta, hålla ett öga för sådana saker på marken alltså. Kan man rensa kroppar, man kan inte plundra kroppar, nej. Vad var det där? Sköt han ett skott på mig och sen fegar iväg? Han sköt ett skott med sin rage quitta, vilken tönt! Jäkla helikopterflygplan skepp! Dålig stil, mannen!
killar är framme. Jag kanske borde ta lite lugnt. Jag går och sneakar in. Jag ska hålla utkik efter sån här spin metal och så också. Här kanske är något. Kan det vara något där framme? Här, det var ju det. Grymt. Nice, då har vi lite mer sånt. Jag vet inte vad vi används till, så det kanske är helt värdelöst att plocka upp det, men det kanske är bra, vem vet. Kanske kan sälja det eller något, få lite sån här glimmer som heter, va. Vi gör så att vi slänger fram en granat, aj då, för kort. Ja, det funkar det. Aj, aj. Kapten. Åh, vi är där! Reaver Vandal, shit! Fram med till granat, jag har inte, den måste ladda det. Okej, så man har så oändligt med granater, men det tar en tag att få dem att ladda. Boom! Oh, jäklar! Rätt i ansiktet! Jag har... Kan jag plocka upp det här? Nej. Åh, där var en sån här... Fick 25 glimmer av den. Coolt. Här ligger något också. Ammantat att det var. Mina kompisar är där borta, jag vet inte... Varför de inte är här borta och slåss för mig med. Åh, nej, vem är som kom där? Okej, det är ett skepp. Okej, men det kommer bara sticka så småningom, antar jag. Går du komma upp här? Ska man komma upp hit snabbare än att springa runt hela vägen? Det gör inte! Surt! Upp här? Nej, nej, ja. Nej, han skjuter på mig! Jag hade något jäkla skott. Jag tror det är skeppet. Ja, det åker bara förbi. Det är bara så här. Kom hela tiden. Får man kolla på kartan här så ser man en sån här röd... Den pekar... Jag antar att det är fienden den pekar mot. Det verkar som ett GPS man har liksom, men... Jag vet inte om den pekar åt objektivet eller mot fiender, men... Gatewatch, jag fick... Vad jag fick sån här då? 18, okej, okay, jag fick bättre gauntlets. Oh my god, vad nice! Jag skulle bara plocka upp sån här loot här och där. Undrar om de sätter på sig. Det gjorde han! Vad coola de var! Shit, vad kul! Jag gillar sånt. Jag gillar att man kan plocka upp loot på... så här i free roam liksom. Man springer inte och letar efter själv när det inte är scriptat. Kom hit, jag ska slå dig! Kom hit! Kom hit! Nej, kom hit! Jag ska slå dig! Sluta springa! Sluta springa! Kom tillbaks! Kom tillbaks! Han försvann. Han försvann! Han ragequitta! Vilken fegis! Men jag tror jag är på rätt spår, va? Det här måste vara rätt spår. Det känns som det. Oh god, det är killar framme. Okej, vi gör så här. Vi går fram en till bit. Slänger fram en sån. Grymt. Oh, jäklar vad det springer still här. Det här vapnet är nice. Jag känner inte så stor skillnad från det gentemot det jag hade innan, men... Det är grymt, är det. Jag tycker det ser snyggare ut, så jag använder hellre det här än det förra. Den förra såg min Kaskov, heter den, va? Den såg också rätt så snygg ut, men... Den är lite snyggare, va? Är det någon mer killar framme? Jag tror inte det. Ingen mer fallen. Näpp, grymt. Vad är det här för något? Ser ut som så här ögon. Kolla, så ögon! Vad läskigt! Är det hit nu, va? Den pekar inte mot några fiender om oss, så det är grymt. Jag tror det är så, den lilla röda bitarna på kartan måste väl vara fiender som den pekar mot. Här har vi varit förut, er. Eller? Ja, det har vi. Här var ju planet. Just det, ja. Coolt, vi har ju kört här innan. Vi har ju bossfighten och sånt. Det hade ingen aning om. Grymt. Descend into Cosmodrome Tunnels. Är det bort hit vi ska, alltså? Eller? Var inte där vi kommer ifrån precis? Vad är det som händer? Hallå? Nej, jag vill inte springa tillbaka den här vägen! Kom igen! Vart du ska? Är hela vägen där borta alltså? Nej men kom igen! Jag antar att det är... Wow, granat! Oh god! Oh god, retreat! Spring! Men man har livet där uppe. Okej, det är flera killar fram också. Det är in där vi ska. Jag har inga granater på ett tag heller. Oh my god, de är många. Jag behöver skydd. Stenen. Perfekt, stenen. Ah, akta skottet. Shotgun. Ägt. Du med, Drake. Vart är de? Där, ta honom. Titta fram, nice. Och du med. Nice, okej, okay, jag plockar dem. Jag tror de är rensade. Okej, okay, så det är här vi ska. Jag hade sprungit helt fel. Men då vet vi det. Då ska man hålla utkik efter... Eller man ska trycka på back när man behöver
eller selector. Här är till sån här metall. När man ska, när man inte vet vad man ska gå riktigt. Så det är den här, ja. Okej, är här? Jag undrar om det finns mer spinnmetall. Jag får hålla ögonen öppna. Jag vet inte om man ska använda det till återigen, men... Cool! Jag var också osäker på om man siktar bättre när man crouchar eller inte. A map of the entire area. Wow. Häftigt, det är bra att ha. Jag bara försvann in där. What we really need to find is a warp drive, so we can jump to any planet or moon. Jo, det vore grymt, hörru. Our only hope is where we found our ship. We have to go back. Nej men, jag var ju precis där. Hallå. Vad surt, jag var precis där. Nu måste jag springa ett jäkla maraton för att komma tillbaka, så att jag var så här 3 minuter sedan. Det är vad man får för att man gick åt fel håll. Skit också. Japp, det är tillbaka dit. Ja, vi tar de här typ när jag sprungit mitt lilla jäkla maraton hela vägen tillbaka dit. Scanning for the warp drive. Bad news. It's already in fallen hands. I hope you're ready for this. You have entered the darkness zone. Det står respawning restricted. Okay, så man måste verkligen se till att inte dö när man är inne. What? It's in the walls. Vad för något? Oh my god! Nej! Rixis! Jäkla boss! Oh my god, nej, defeat the Archon! Kill Rixis, Archon of the Fallen House of Devils and steal warp drive for your ship. Okej, så det måste vara han vi såg i slutet, va? Det måste vara så. Jag behöver någon plan, hur ska jag ta dem? Kommer de komma fram till mig för att stå här? Jag tror inte det, va? Jag får nog gå fram lite. Oh god. Alltså, plocka alla små killar var det bästa än så länge. Jag plockar alla små först. Oj, jag är nästan över 3 också. Blockade vandals. Akt mig för blå skotten, jag har nog med ammo kvar, va? Ja, ett tag till i alla fall. Oh god, okej, okay. Och så gör vi så här. Nej, man kunde inte hålla in den skit också. Hjälp, vart är jag? Jag ser inte. Hallå. In här. Jag trodde man kunde så hålla in den, så man kunde hålla in och gå förbi hörnet med. Men det kunde man inte, jag bara slängde den direkt. Vad dåligt, jag bara slängde den på mig själv. Vad noobigt. Jag har inte tagit så mycket skada på honom än, men... Jag hittade ett bra ställe att stå och skjuta på dem här bakifrån. Då kan inte han träffa mig. Perfekt. Nu skadar jag mycket. 22, 22, 22, 33. Okej, så man skadar en hel del mer på huvudet alltså. Lite mer än 10 mer. Det är grymt. 2 till vandals kom också. 3 till, va? Tror jag såg en till här, ja. Ja. Aj, aj. Shotgun. Jag undrar hur mycket shotgun har skadat på Rixis. Vi måste testa det. Ta honom. Nice. Rixis, din jäkla, jag ska testa shotgunen på dem. Det är bara vi 2 kvar nu. Det kommer spana fler snart, men jag har några sekunder på mig. Jag har bara 10-13 skott kvar på den här shotgunen också. Go. Shren. Okej, man måste stå riktigt nära alltså. Jag ska satsa på Rixis nu. Jag skiter i alla snubbar omkring. Jag slänger en granat också. Go, Rixis! Rixis, no! Nästan! This is a boss fight! Oh god, ta dem! Jag fick en, Rixis! Ägd! Coolt, eliminate the fallen for details. Jag ska finish off the remaining fallen. Det är bara ett par killar kvar, va? En kille kvar, tack, va? Tyson! Ha! Mike Tyson slagen rätt i nylle. Åh, level 3. Coolt. Plocka upp det här. Encrypted engram. And we got a warp drive. I have to get you to the speaker. Vad är speaker för något? Mission complete, restoration. Vilket jäkla kul uppdrag. Vi fick en bossfight, vi fick slå en teammate i ansiktet. Vad mer kan man möjligtvis önska sig liksom? Bara den känslan man fick boxa min kompis i nyllet var ju bara guld värd liksom. Kunde avsluta uppdraget redan där för jag var så nöjd. Och vi har increased height striker, coolt.
Ability kills, 8 rewards. Vi fick en defense, Titan Gauntlet. Så jag tror vi de vi hittade hade 18 i defense faktiskt. Så de är inte lika bra, eller? De där kanske är någon special sak för sig. Coolt. Men det var ett grymt jäkla uppdrag. Det var riktigt, riktigt roligt. There was a time when we were much more powerful. But that was long ago. Until it wakes and finds its voice, I am the one who speaks for the Traveler. You must have no end of questions, Guardian. In its dying breath, the Traveler created the ghosts to seek out those who can wield its light as a weapon. Guardians to protect us and do what the Traveler itself no longer can. What happened to it? I could tell you of the great battle centuries ago. How the Traveler was crippled. I could tell you of the power of the darkness, its ancient enemy. There are many tales told throughout the city to frighten children. Lately, those tales have stopped. Now, the children are frightened anyway. The darkness is coming back. We will not survive it this time. Its armies surround us. The fallen are just the beginning. What can I do? You must push back the darkness. Guardians are fighting on Earth and beyond. Join them. Your ghost will guide you. I only hope he chose wisely. I did. I'm sure of it. We're in this together now. Häftigt. Jag gillar storyn ändå. Det är en schysst story. Sjukt coolt med Traveling som står mitt i stan också. Jäklar vad fint och alla blickstormar runt om. Så det var allt för avsnittet. Det var ett grymt kul uppdrag med när vi fick döda de här stora big ass bossen. Han var ju livsfarlig den snubben, men vi fick honom, vilket känns bra. Men i 5 sedan trycker jag på like-knappen för att titta om avsnittet. Vi ska fortsätta i nästa avsnitt. Ska vi fortsätta med nästa uppdrag. Det ska bli intressant. Hoppas vi åker till något nytt ställe, något nytt område istället för Old Russia. Vi får se hur det blir med det. Men det kanske bara är Old Russia man är nu i betan. Jag misstänker att det kan vara så faktiskt. Men i 5 sedan återigen trycker jag på like-knappen så syns vi i nästa avsnitt av Destiny.